Vi leker lite med repet. Det är ofta bra att börja med den icke-dominerande handen. Jag har vänster. Och helt enkelt börja med en hand i taget. Överhuvudtaget med repet så, alltså, lek med det. Känn ett flow. Se det lite som en dans. Se att hela kroppen är med. Så får vi in bra rörelser. Jag börjar med underhandsnurr. För när man gör underhand, då aktiverar vi mest baksidan på kroppen. Om vi skulle snurra överhand framåt, då blir det mer framsida aktivering. Så. Och i löpningen så vill vi mest ha baksida. Så därför har vi underhandssnurrarna som basen. Och här när vi bara kör med en hand så kan vi också växla sida. Så. Och sen naturligtvis byta hand och leka lite. När vi kör med en hand så blir det också ganska mycket uppvärmning. Man kan leka att bara snurra med vristen, vara still med kroppen eller prova att snurra med armbågen. Prova att snurra med hela axeln så här. Så kommer vi få en ganska cool uppvärmning. Nästa steg är såklart att ha två händer. Då kan man också, jag fortsätter med underarmen. Jag växlar era varannan eller göra två, göra en. Och bara leka. Här får vi ganska tydligt när vi växlar in det här. Höften är aktiv. Vi får huvud över foten. Här kan vi också gå vidare att leka ganska mycket med hur vi känner på höftrörelsen. Så att vi här, där kan vi hjälpa repet med lite höft, höft, höft. Och så på så sättet stärka det löplika ännu mer. Vi kan till och med testa att lätta lite från golvet. Så att vi gör höft och så låter vi vristen slappna av så att vi lyfter foten från golvet. Kan vi också göra genom att vi tar ett litet steg. Har tyngden på det fotet. Ta ett litet steg framåt. Då känner vi att höft, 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 lyft. Wow, kolla. Höft, wow. Men avslappnad vrist. Så att det blir en spänning och sen blir det nästan som om man skjuter iväg en pilbåge. Så. Boom! Eller som en pisksnärt. Att foten liksom kommer upp som en följd av. Så det sker ingen kraft i foten eller vaden. Utan vi hjälper till med repet. Känner att vi har tajmingen. Höft, höft och lyft. Höft och lyft. Höft. Höft. Så. Naturligtvis med andra foten. Ja. Det var underarmssnurran. När man tittar lite på, alltså, man kan göra som man vill. Men det är rimligt att när vi gör med två händer att det blir lite som en åtta så här och vi leder med lillfingret. Lite kampsport över det hela. Och man kan byta händer. Viktigt med ljudeffekter också när man inte har repet för att annars sköter ju repet det. Så att nu blir det som en liggande åtta. Och det går alldeles utmärkt att bara byta hand. Och skifta den handen som vi har överst. Så. Men en av de bästa övningarna för löpningen är Dragon Roll. Dragon Roll, yeah. Det är drag and roll. Så det är ju ingen dragon egentligen, men drag och roll. Så man drar och rullar. Drar och rullar.
Så vi börjar med att ha repet på ena sidan. Drar över till andra sidan. Och rullar det. Så att repet hamnar bakom oss. När vi har repet bakom oss så drar vi det bakom ryggen till andra sidan. Och sen rullar vi över. Nu har vi repet framför. Drar vi över. Och rullar tillbaka. Drar på baksidan. Och rullar. Och när man gjort det här så där 100 gånger. Då kan man testa att göra. Rulla, dra, rulla. Wow. Vi börjar från samma sida. Rulla, dra, rulla. Och det räcker att göra en i taget. Rulla, dra, rulla. Rulla, dra, rulla. Och så provar vi från på framsidan. Nu börjar jag med dra, rulla, dra. Wow. Gick det också. Dra, rulla, dra. Jag börjar där. Dra, rulla, dra. Och det här får ta lite tid. Nöt in det en sekvens i taget. Börja inte med att sätta ihop det. Men när man har satt ihop det så blir det rulla, dra, rulla, dra, rulla, dra. Och så får man in den här dragon roll-sekvensen. Och här har vi med hela kroppen. Vi känner viktförändring. Vi känner hur höfterna jobbar. Skuldrarna, bröstryggen får in sin rörlighet. Och allting guidas av repet. Så vi behöver liksom inte tänka på att, åh, är det här bra höftrörelse? Nej, för det märker vi. För att om det inte är bra så kommer repet att tala om det för oss. Vi kan testa den här i lite olika. Vi kan testa stort. Och man kan testa lite mindre så här. Och att titta ganska rakt framåt. Man provar att sträcka på sig. Oh. Här känner jag liksom hur jag flyger fram. Och ryggen sträcks. Så att den här dragon roll är fantastisk grundövning. Men nu gör jag ju bara åt ett håll. Jag drar hela tiden åt samma håll nu här. Framför kroppen. Och om man inte har tränat på vändningar. Som gör du där. Så kan man ju helt enkelt börja om. För nu drar jag alltså åt samma håll där hela tiden. Och nu vill jag också träna åt andra hållet. Så. Det är samma rörelse. Men åt båda hållen. Och den här. Alltså. Varje gång innan och efter löpningen. 2 minuter. Beordrat. Så. Och det är väl egentligen det viktigaste. När det gäller de här underarmssnurrarna bara. Kan man ju också utveckla det lite så att vi hade det där höft. Man kan också ta steg. Så man går och känner att man har med sig repet. För rätt liksom viktöverflyttning i själva rörelsen. Och en ytterligare variant man kan göra i underarmssammanhang är att det kallas för någon slags för underhand sneak eller back sneak eller någonting. Och det är att ta en hand bakom ryggen så här. Och då ser det ju genast roligare ut. Och mycket bröstrygg rörlighet. Men det gör vi genom att ta bak. Ta ena handen så här. Och så med den handen som är framför nu tar vi och för repet bakom oss. Och då är vi tillbaka i en slags utgångsposition. Bak. Handen korsas bakom ryggen. Med handen som är framför så för vi repet bakom oss. Och då är vi tillbaka i utgångs. Boom. Bak, korsar och dra bak repet. Bam, bam. Bam,
Bam. Bam. Om vi gör det på andra hållet. Så blir det dra bak, korsa åt det hållet, armen som är framför, rullar över repet. Och så är vi tillbaka. Dra bak, korsar, armen som är framför, dra bak. Då har vi den åt båda hållen. Och om man sätter ihop det så blir det en åt det hållet och en åt det hållet. Och eftersom det här är en underarmssnurr så kan vi hela tiden gå tillbaka till att göra så här. Och vi kan också, så kunde vi inte göra. Och vi kan också härifrån vrida oss ett halvt varv åt sidan där och börja med en dragon roll. Men vi måste liksom följa repets rotation. Det var väl de sekvenserna i alla fall.